eller? Ja, jag satt lite gult i det där. Man ser det lite här, men det här, som du säger, det dog lite. Ja, men grejen är, när vi plockar fram det där så kommer det där bli bra, vet du. Mm. Ja, kommer det bli så det. Jag bara fråga hur vi ska göra. Du får rita ut. Ja. Vad du vill att jag ska ta bort och ta fram det där. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, då kan du ta karandaschpennan här, Kärin, där. Så får vi diskutera vad vi ska ta bort. Ja. För den är ju helt platt nu, vet du. Ja, det är det. Ja. Men det du tecknar i nu, det spar jag på plåten. Alltså, okej, förstår du? Så plockar vi fram det här vackra magentan. Ja. Vi ser vad som händer. Så fort man lägger en varm på den, så en sån där magenta, och det är väldigt tunt nu. Ja, det är så det. Så slocknar den direkt. Mm. Men nu tar vi bort, för det där, de två ska inte vara någonting. Nej. Då tar vi bort dem igen. Ja, det är lite ringrost. Det var länge sedan jag tog på mig sånt här. Det är här man är. Ja, det ser jag. Det är inte så lätt. Det är en ganska segt material. Ja. Och den där maskinen, vet du, den är inga ergonomisk riktigt på något vis. Det var ingen som tänkte på det på 70-talet, vet du. Nej. Idag är tryckmaskinerna mycket mer anpassade till tryckan och att man ska jobba i dem. Det finns ju lite om väl tänkt på här, va? Men det är fan inte mycket. Nej, det är hemska arbetsställen. Du ser på mig, jag hänger ju in över maskin på morgnarna på en fot. Ja, men vad fan. Händer det något? Ja, men då får du göra det. Det var bra. Absolut. Jo, då tar jag ner bara med den här grova karburum. Det här är alltså, vet du vad det här är? Det där suddgummet, ser du det? Ja. Du kan göra så här. Då tar du bara den lilla biten. Ja. Och så lägger du bara lite på fingret på vatten. Så lägger du vatten och sen slipar du lite med den spetsen. Så du får bort de där rugged edge på... Ja. Ja, du vet vad jag menar. Eller du. Ja, men det där kan ju du. Jag är helt... Har du tryckt massa... Koppargrafik och högtryck och lågtryck och mellantryck och då kan du det där. Ja. Ser du, känner du att det är ganska grova stenar i där? Ja, så det där tar man bort sen med en ren trasa som man inte får upp det i färgverket, vet du, förstår du? Ja.